nästan alltid med mig en krona i fickan. Nu är det en femma, men alltid ett mynt. Bara för att jag tycker det är lättare med skruvmejsel. Och när man ska byta sån här grejer som sitter under kameran, så gör jag det med en femkrona eller en krona istället. Välkommen till dag två! Klockan är 8:30. Det är lördag. Och det är idag som det är P4 nästa final. Ikväll, 7:00. Jag har inte hunnit tänka så mycket på hur det känns. Men det är ju pirrigt såklart. Men mest av allt känner jag att det vore skönt om klockan blev 7:00 nu. Och dagen för mig är ganska fullsmockad. Jag var uppe tidigt och var ute och filmade som ni såg i början. Jag har inte riktigt hunnit komma igång med dagen än. Gårdagen var rolig i alla fall. Jag var hemma ganska tidigt. Jag tror jag la mig i sängen 10:00. Vilket jag är glad för idag. Men jag tror att gårdagen så här, tog nog ändå på en lite grann. Ah, ja. Jag lägger mig på sängen en liten stund. Sen ska vi gå hämta Martin. Sen ska vi gå bort till konsert och kongress för produktionsmöte. Vad nu det är. Nu är det dags. Mm. Lagert. De ropar precis upp i högtalarna att vi skulle bege oss mot scenen. Så vi kan vara sena, men enligt klockan så är vi inte sena. Tja! Vi har landat på produktionsmötet. Det här vi ska spela sen. Nu ska vi ha lite möte och få lite information, tror jag. Jag önskar er alla varmt lycka till. Hoppas ni får en kul dag och en fantastisk kanal. Vi är på väg upp till låten. Det är ju långt alltså. Mm. Vi ska sätta oss och njuta så, va? Jo, vi har precis sågat gitarristen. Ja. 30 års erfarenhet av... Nej. Ja, precis. Nej, det gjorde vi. Vi hade lite önskemål. Och det var lite pinsamt. Vi ska sätta oss i låten och bara hänga lite, tror jag. Var ni som har dansat där? Eller det syns ja. Jag har dåligt samvete, jag har inte hälsat på alla igår. Anna-Karin. Låt nummer 5 spelar nu, vi är låt nummer 6. Så vi spelar, eller vi ska gå ner snart och göra den här igenreps-grejen. Nummer 6, jag ser Andersson. Ombeds komma till backstage-utrymmet. Tack. Josias Andersson till backstage-utrymmet och Martin Röjan. Så nu är det något är det en genrep, men det är lite start-stopp-rep, heter det så. Så det de kan avbryta sig. Jag får inte med kameran in för att det är rejäla stressigt här. Hoppas ni förstår så bra. Nu är du hungrig eller? Lite hungrig är vi, så vi går och äter. Som man gör när man är hungrig. Vi träffade precis Benjamin Ingrosso och jag och Martin. Mm. Jag är lite starstruck, så jag kan knappt. Ja, det var lite kul. Jag gick fram och tog han i hand direkt. Och så här, jag vet, ja, det var ju pinsamt, men det var så det var i alla fall. Vad är det för mat, vet du det? Det är kokt jädda makaroner som alltid. Som jag sa i alla fall. Okej, jag har ätit. Det var gott. Pannbiff typ eller något sånt där, jag vet inte vad det heter. I alla fall, jag tänkte, jag kunde inte filma när vi var på genrepa. Det var lite synd för jag hade velat visa hur det ser ut, ni som inte kan komma. Så för att kompensera för det, springer jag ner nu. Jag har typ 12 minuter på mig innan Benjamin Ingrosso ska ha soundcheck. Så jag går ner och bara filmar lokalen så ni får se hur det ser ut där nere. Okej. Hur det där blev, kändes det bra. Benjamin Ingrosso var ju med, så det antar att det var grymt. Efter det där så filmade jag lite mer, men jag hade ingen mic på då. Inget ljud. Det är så typiskt. Det hände, andra gången det hände då. Men det var mycket att tänka på. Okej, vad som hände var att vi gick till hotellet, lyssnade på den nya versionen av låten. Som jag berättade, jag vet inte om jag berättade det igår. Jag vet inte när jag släppte avsnittet som kom igår. Men varje gång vi har repeterat så får vi låten skickad till oss. Som det lät ut i radion, eller som det skulle låtit ut i radion. Och då kan vi på så sätt komma och säga vad vi tycker om hur det låter. Vi vill ha till exempel att gitarren låter för mycket eller ni vet. Och nu tycker jag det låter bra. Så det känns bra.
Det är så himla kul att vara här. Martin är hemma hos sig. Han är i sitt rum lite grann, vilar. Vi ska ge oss av nu för att bli sminkade. Vi har brottats lite med det. Ska vi bli sminkade? Är det någon idé? Det är ändå radio. Ska vi bli sminkade för att vara med i radio? Men möjligheten finns, så vi har bestämt att vi går dit och blir sminkade. Det är väl kul? Så det är vad vi gör nu. Vi ska gå och hämta Martin. Okej, lite kameratips. Nu är det ett litet klipp där. Dels var det för att Martin kom. Hej Martin. Hej, hej. Och dels var det när jag är inomhus, då ställer jag om kameran på bländarprioritet. Så att jag ställer blandaren på 2,8, vilket är min största blandare. Och sen får slutartiden ändra sig automatiskt med ljuset. Det är bra om man ska gå ut och in. Nu är det lite mörkt här ändå, för det är ju ganska mörkt här. Fan vad tomhämt jag är, ska jag ta med mig något? Senkläder. Du har med dina senkläder. Nej, jag har med en annan t-shirt. Det är typ allt. Ja, det är samma här. Så, nu när vi går ut här. Hade jag haft kameran manuellt så hade det blivit jätteljust. Magi. Under den här helgen så är det också Linköpings stadsfest. Igår var det inget annat än så här kravallstämning här. Folk stod och hoppade i fontänerna och det var folk överallt. Så jävla mycket människor. Jag vet inte om jag sett så mycket människor på en plats. Hade jag varit så här säkerhetsansvarig för Linköpings stad hade jag varit orolig igår. Jag hade tänkt att det tänkte jag. Det här går åt helvete. Ja, nu jävlar blir det okravet. Ja, okej. Vi ska gå och sminka oss nu som jag sa. Blir det fint? Ja, men det tror jag. Vad tycker du? Det har inte hänt någonting hittills. Så. Va? Det har inte hänt? Jag vet. Ja, du ser redan jättelen ut. Kanske, jag vet kanske inte. Snart så. Ja. Snart så. Matti, är du len? Ja, jag känner mig len. Ja. Oj. Är det Jack eller? Okej, okay. Hej. Beside the bridge. Där. På Spotify allting? Ja. Ja. Är ni också Lena? Eller har ni blivit den? Det är Lena. Men ni kanske är Lena från början? Ja just, vi är här nu. Hur fan ser vi ut? Slickfiskare. Det är det slickigaste jag har sett. Vi får gå och tvätta oss på en gång. Vi slår ihjäl lite tid, massa genrep. Det händer inte så jättemycket nu, det är mycket vänta. Nu har vi smink och sådär, så det är kul. Till mina nördiga tittare. ISO 800, det är ganska mörkt här. Ut med den här gången här så ligger alla loger. Benjamin Ingrosso, Anna Bergendahl, Stick och Per Larsson, alla vi andra. Jag vet inte vad som händer, vi väntar nu. Det är dags för genrep nu, så de har börjat kalla ner folk till scenen, alla artister till scenen. Tror ni hörde det förut när det plingar sådär? Då säger de, bidrag nummer 2, du kan komma ner till scenen nu. Vi ska byta om till våra scenkläder nu, för att den här repetitionen är med scenkläder. Och det betyder för mig att jag ska byta till mina blåa jeans istället för mina svarta jeans. Jag hade en Atari-tröja jag tänkte ha, men det är så ett märke och så jag public service, ni vet. Okej, det var väl bara det. Låt 2 kallats ner, så det är vår tur om en liten stund. Nu ska vi in och genrepa lite. Ja, nu är det vår tur. Precis som sist så filmar jag inte där nere, utan det får bli lite som blir det här. Och den här vägen har ni sett förut, så jag pausar helt enkelt. Genrep nummer 2 vann vi inte. Det ska vara produktionsmöte. Skärm och dels hörde jag. Det lät jättebra. Jag hoppas att alla är nöjda och kan gå ifrån genrepet med en bra och härlig känsla inför sändningen klockan 19.03 ikväll. Det känns som att alla ser relativt glada ut, eller är ni inte det? Så där, jag och Martin har dragits oss undan här lite nu. Där är Krusellhallen. Där är Spegelsalen, där det tydligen ska vara efterfest. Men vi sitter i alla fall här bara för att det inte var några folk här. Där borta en restaurang och, ja, jag vet inte. Klockan är nu 17.51. Strax över en timme kvar tills det är dags. Och jag tror vi ska fokusera på det här nu. Och ni har redan sett hur det ser ut backstage, att det är inte så mycket mer att prata om. Nu är det bara viktigt att det händer snart. Så att vi hörs igen efter. Jag kommer lägga in lite grejer som förhoppningsvis andra människor där filmar. Men mig hör ni inte ifrån nu förrän tävlingen är avslutad. Tack till alla er som har röstat på mig, vill jag bara säga. Och för att ni har hjälpt mig att komma ända hit i alla fall. Jag är jätteglad för det. Okej. Vi hörs igen. Om några timmar. Vi får se hur det har gått. Martin, vill du säga hej då? Hej då!
Är det bara så? Det... Ja, jag nöjer mig där. Okej. Okay. Vi hörs sen. Bidrag nummer 6. Josias Andersson. En kort sekund. Okej, det är över. Nu behöver inte rösta med mig. Jag vann inte, men jag kom 3 juryns röster och det är jag jättestolt över. Det tänker jag ta med mig nu för att nu ska jag gå på efterfest. Och det ska bli kul. Och jag är nöjd i alla fall. Jag är inte ledsen. Tusen tack till alla er som har röstat och för att ni stöttar mig och för att... Ja, ni vet. Jag tycker om er och jag känner ett stort stöd från er. Nu ska jag gå på efterfest. Det är kul. Okej, kvällen är slut och jag vann tyvärr inte. Men det är inte hela världen, för jag är jättenöjd ändå. Jag träffade mycket nya människor som jag är väldigt glad över att jag har träffat. Tycker det var en kanonkväll i alla fall. Och jag är så glad över att jag fick vara med i det här spektaklet. Tack för att ni har tittat och vi ses igen nästa gång. Okej.